Jag är superimponerad av Bodens tänk när det gäller både utveckling och att den ska vara hållbar. Både när det gäller på kommunen själv, men också det lokala näringslivet. De delar av civilsamhället som jag har hunnit träffa och bodensarna också då. Så att Boden vill ha utveckling och Boden vill ha hållbar utveckling. Och där möter vi varandra till 100%. Vi hade ju möte med Bodens kommun igår och få höra den innovationskraften som finns. Och för ett relativt liten kommun, men vilken kraft det finns. Det är helt underbart. Självklart, om man ska jobba i ett stålverk i Norrbotten så måste man ju ha testat och åkt längdskidor. Och jag tror att hela teamet har inte gjort det på några år. Så då tyckte jag att det var dags att få den här härliga vår-vinterupplevelsen. Det var 19 år sedan jag stod på skidor sist. Så att, men det sitter i lite grann i alla fall. Det är som att cykla. Hållbarhetsteamet på H2GS har en viktig funktion för att säkerställa att företaget blir hållbart på riktigt. Men samtidigt så är det en relativt enkel hållbarhetsfunktion eftersom hela företaget satsar på hållbarhet. Men det vi ska göra är att säkerställa att vi blir så hållbara som vi har bestämt och som vi vill vara. Och då både när det gäller klimatutsläpp och växthusgaser, men också så att vi gör minimal inverkan på den lokala miljön. Och då måste vi också se till att alla kommande medarbetare också är med och delar den här visionen och de här värderingarna. Stålindustrin i världen står för så stor del av utsläppen. Och vi går i fronten och visar att det här är möjligt. Och då kommer de andra att följa med, precis på samma sätt som till exempel Tesla har gjort på elbilsfronten. Visar att det här går visst, och sen så hänger alla på. När de lanserade H2 Green Steel för ett drygt år sedan, då kände jag direkt så här: det här måste jag försöka få vara med på. Och få vara med och jobba med klimat- och miljöfrågan framför allt. Men också vara med och faktiskt på ett litet hörn accelerera utvecklingen av Norrbotten och Boden-Luleå.